What's up? Du lyssnar på ISNM, jag heter Isabella. Och det är Emily. Det är ett fett fint väder. Mm. Kan vi bara ta en minut för vad fint väder vi har idag. 14 grader, i alla fall här i Örebro. Vet du vad, det var alltså Black Friday på glass. Ja, oh, jag såg det i pressbyrån, många i vår skola. Alla hade glass. Det var knas. Alltså... bara glass. Man tänkte bara på glass alltså, typ idag. Men jag tror att folk känner lyckan av att solen och då vill de äta lite glass för eller hur? Att man har kämpat sig över hela vintern. Eller hur? Och sen kom pressbyrån bara rädd och så, oh my god, det är halva priset på glass. Ja, absolut. Åt du glass? Nej, inte idag, men föregår det gjorde jag. Jag åt glass idag och igår. Vet du att käka en stor magnum så här, vilken känsla. Ja. Det är verkligen, ja men det är jättebra. Solen är här, alla blir glada. Mm, absolut. Även fast det är mycket skola. Mm-hmm. Mycket nationella prov kommer till mig nu. Du ska inte säga. Har du mycket? Ja, det. Mm. Men livet rullar på. Har du hört? Khloe Kardashian. Eller hur? En bebis. En dotter. Hon fick bebisen igår tror jag hon fick det. Och det vi vet är att en dotter, inte vad hon heter, de har jag säkert inte bestämt. Nej. Problemet är att Tristan, the cheater, liksom mannen, the baby daddy, han var otrogen. Absolut. Mitt i allting. Precis i oktober var han otrogen mot Khloe Kardashian. Genom, man har sett en video där han kysser två andra tjejer samtidigt. Tänk hennes känsla. Tänk du vara gravid. Jag vet inte om... hela världen är emot han just nu om vi säger så. Alltså, det är hela det här Kardashian-familjen. Vet du hur rädd jag blir? Liksom? Det är lite alltså, kaos. Att se, vet du, typ Kylie och Travis Scott. Oh my God, jag kan inte tänka på det. Kommer de bli... alltså, kommer en mamma och en pappa? En riktig mamma och de pappa? Kan, de kan bli mamma och pappa. Men problem om de kommer liksom vara tillsammans jättelänge. För barnets skull. Jag vet inte... jag är bara orolig. Det är ute och går att se helt enkelt. Mm. Men det är en rolig familj. Det är verkligen en äkta reality show. Men anyway, låt oss alltså njuta av det här vädret. Solen kommer tillbaka till oss. Ja, det är fint väder. Jag satsar på att vara ute den här helgen. Mm. Eller vad känner du? Vet du, vi har väldigt gärna gå ut och typ spela tennis. Ja, det är det. Mm. Tennis, det är det vi har i våra minds. Eller... Nej, men vi fortsätter njuta av vädret. Lyssna på en låt här med oss. Du har lyssnat på ISNM. Och nu kommer en låt. Shoes you want, and I ain't trying to get you no change. And I don't wanna be rude to you, but boy, get out of my face. And I miss all the good times playing dominoes in space. I know we gon' have bad times, but boy, I've been doing the wrong thing. You know a nigga been good to you, and everything that you need, don't I give it to you? Don't I give it to you? But I ain't got time for no ungrateful niggas like you. I ain't even got no time to fight you. And I ain't got time for your ass straight tripping on me. Man, that's why I'm starting not to like you. I'm only 19 and I ain't got time for no dude telling me when to be home. I'm only 19, nigga, don't tell me how to spend my money when I'm the one that bring it home. Tonight I'm going back to my old ways. Tonight I'm going back to my old ways. Feels good to be right back in my own lane. Tonight I'm going back to my own way. Tonight I'm finna piss you off and I'ma call this nigga cause you keep playing with me. Tonight I'm finna piss you off and I'ma call your friend and I'ma tell him just what I need. You said you wanted food so I went to get you some, but I forgot to say no cheese. So you ain't gon' eat. What the hell you mean? So I'ma wrap it up, I'ma take it right back. Give me my keys, I'ma hop in a leg. You could take you a shower, hop in a bed. Boy, don't worry, I'ma be right back. But I gotta stop cause my car's on E. These dudes keep calling me. And if I answer the phone, you won't stop calling me. But I ain't got time for no ungrateful niggas like you. I ain't even got no time to fight you. And I ain't got time for your ass straight tripping on me. Man, I swear I'm starting not to like you. I'm only 19.
Isenem, jag heter Isabella. Och det är Emily. Och vi tänkte dela med er viktig information. Lite information. Vi tänkte avsluta här nu, men vi har lite information om att vi ska skapa ungdomsradio. Ja. Då vi kommer prata här i FMSS radio. Mm. FMSS radio. Mm. Olika ämnen, intervjua. Ja, och alltså, mycket mer. Det kan vara glädje och det kan vara... Alltså, det, ni var redo, det här kommer bli lite gossip, ja, lite roliga saker sådär. Allt möjligt. Men även viktig information som kanske alla vill veta. Typ, absolut. Sommaren här, alla vill ha sommarjobb, de som är under 18 sådär. Och värdet, och för er också som går i nian, vi har jättemånga rekommendationer. Om gymnasiet och så vidare, hur det är gymnasiet. Och lite för alla gymnasieelever, bara allmänt massa grejer. Men... Ja, nästa gång ni hör oss är på torsdag klockan 17.00. Absolut, vi så vi kommer tillbaka på torsdag och varje då var lyssna på oss. Lyssna på oss, för det kommer bli mycket kul, mycket ISNM helt enkelt. Jag lovar, ni kommer inte bli uttråkade. Absolut inte, inte med oss två. Nej, det är aldrig. Nej. Så hörs vi nästa torsdag. Vi hörs vi då. Hej då. The sun comes up.